Hallå logopsar! Välkomna tillbaka till en ny video. Och idag är det inte vilken video som helst. Det är Roblox Squid Games. Vi har fastnat i det här hemska, hemska spelet. Ni som har sett serien vet vad jag pratar om. Och ni som inte har sett serien, ni vet inte vad jag pratar om. Det här spelet är i alla fall så att som ni ser så är vi en massa, massa folk som har fastnat i det här nu. Och vi måste spela ett spel för att överleva. Och vinna en hemska massa pengar, vilket just nu inte är några pengar alls, men det kommer nog bli. Så vi ska spela lite minispel och försöka överleva. Hörrni, tryck en tumme upp om ni tror att det kommer klara det. Prenumerera på kanalen och skriv en kommentar vilken plats ni tror jag kommer klara mig på. Kommer jag vara nummer 1? Kommer jag vara nummer 99? Skriv en kommentar, vet jag. Och hörni, skriv gärna tips på om ni har spelat det här spelet tidigare, vad det är man ska välja, vad man ska tänka på och allt sånt där. Okej, så ni ser att jag har nummer 118. Jag vet inte, har alla nummer? Ja, det verkar så, det verkar så. Okej. Vi måste bara vänta på players nu, så jag antar att vi måste vänta in alla här nu. Ja, det är fortfarande $0 där uppe. Ja. Så att folk kan ha sin egna avatar. Jag har ju min Kapten Emil-logga på, så det är bra. Men sen är frågan om det går att ändra. Vänta, oh, det verkar som att det är här. Make your way to the first game. Here we go. Och vi buggar oss ut. Nu förstår jag. Nu är det här. Precis som i serien. Nu ska vi röra oss framåt. Okej. Okay. Ja, precis som hon säger. Så fort det blir rött, då måste vi stanna. Annars blir det ofad direkt. Okej. Okay. Vi ställer upp oss. Vänta, vi har väl stå i mitten. Vi ställer oss här. Green light. Oh. Okej. Jag är ganska långt fram. Faktiskt. Åh nej, det var någon som rörde sig. Kuta. Kom igen. Jag är nästan först faktiskt. Nej, vad är det som händer? Okej, kan vi hinna? Nej, skjut mig inte, snälla. Det var någon som rörde det där ju. Vi hann i mål. Yes. Nej, stackarna. Alltså, det här är så hemskt. Får vi då? Ja, vi måste ju få röra oss här, eller? Jag törs inte, jag står still när det blir. Nej, vi kan röra oss. Det var ganska många som klarade oss kvar. Det måste vara de här som var grönt här nu. Okej, så det är $460 på spel nu. Och det är vi som är kvar nu. Ja, vi måste vara, vad kan vi vara? 20 stycken, någonting. Det är 13 sekunder till nästa spel, vi får vänta in det. Make your way to the second game. Yes, vi måste kuta vidare. Alla måste springa med till spel nummer 2. Ja, det är liknande väg. Okej. Oh, det är inte samma spel. Vad är det här nu då, hörni? Det är ju någon stor, stor lekplats med olika tecken. Jag väljer nog den gröna ringen, om man nu kan välja, jag vet inte. Jag vill inte spoila för mycket, men det här händer ju i serien också. Den är dock väldigt, väldigt läskig, så jag vet inte hur, om alla kan se den och vilken åldersgräns det är på den. Hallå, kompis? Okej, vi ska göra kakor och då ska vi använda våran tandpetare för att karva ut liksom formen på kakan. Kan du stoppa undan den här lilla pistolen? Okej, click to cut your cookie. Okej. Okej, vi måste försiktigt ta och karva ut det här. Ooh la la, det här var... alltså jag är lite nervös. Det känns som att... hör ni där? Det var... Okej. Nej, vänta, vad är det som händer? Varför kan jag inte för? Jag gör ju. Men... vad är det som händer? Jag har ju gått så bra. Men alltså... Okej. Om jag sätter den... Nej. Det vart nog buggigt. Det vart buggigt. All right, hörni. Den här gången, då ska vi inte ta en runda. Vi går på triangeln. Jag tror nog att den blir lättare. Det är raka streck. De här känns
riktigt, riktigt svåra. Sen är frågan om vi får den triangeln bara för att vi står där. Det vet jag inte, men jag hoppas i alla fall på det. Okej, okay. Jag vet. Vi ska göra det. Click the cut your cookie. Oh, nej, jag fick en stjärna. Jag vet inte jag. Jag vet inte jag. Men vi ska se om det här går bra. Vi gör så där. Nej, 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 nej. Jag gjorde inget fel, okej? Okay? Klarar jag det? Yes! Okej. Okay. Yes, vi hade typ 15 sekunder kvar. Och vi klarar det. Yes, då kan vi bara hoppa runt och skutta av glädje. Och ta rutschkana ner. Ja, vi kunde inte åka än. Men ja, i alla fall. Vi står här uppe och firar. Va? Ramlade jag ner? Nästa spel. Here we go! Det gäller att vara först. Jag vet inte varför, men det känns bäst att vara först. Ding, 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 ding. Uh-oh. What is this kind of thing? Okej, två lag. Oh, vi ska dra det andra laget ner. Ah. Okej, okay. Click the bar to pull. Men vänta, ska jag göra så... Ah, ja, så högt jag bara kan. Åh, nej! Eller, vad är det här då? Är det där nere? Nej, det är noll. Ah, okej, okay. Det är grön som gäller. Nej, de andra drar ner oss! Åh, oh, gud vad stressigt det här var nu. Åh, oh. Nej, jag tryckte ju. Ja, oh. Vi drog ner dem. Oh. Ah, jag var så stressad så jag hann inte ens tänka på vad vi gjorde. Åh, oh, nej, vi är bara 9 spelare kvar nu. Kolla på det här. Oh my god. Okej. Okay. Spel nummer 4. Vi har 9 spelare kvar. Oh. Skriv en kommentar hörni om ni tror att jag kommer klara mig till topp 5. Eller kommer jag till och med klara mig till topp 3? Skriv en kommentar vet jag. Och spring till nästa spelare. Spring, spring, spring. Oh, oh. Jag vet inte varför jag har så bråttom här egentligen. Men det känns som sagt bättre av att vara först. Så man får kolla in rummet lite. Wow, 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 wow. Okej, okej, okej. Fjärde spelet är vad då? Det känns som, va? Massa strömledningar och grejer här. Okej, 2-2. Okej. Okay. Hur mycket vill jag spela? Jag sätter 5. Jag vet inte riktigt. Nej, jag förlorar 2. Va? Okej. Okay. Okej. Okay. Vi skickar iväg 4. Odd. Kom igen nu. Kom igen. Det här är bara flyt ju. Och vänta, va? Förlorar 0. Okej. Okay. Okej, okay, okay, okay. Jag förstår inte riktigt. Okej, okay, 6. Jämn. Kom igen nu då. Oh, jag fick 6 stycken. Yes, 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 yes. Jag har 14 stycken att betta. Vi tar 6 stycken och jämn igen. Bara för att. Oh, jag fick 6 stycken till. Yes! Oh, men vadå? Måste jag spela nu? Eller vadå? Jag förstår inte. Kan jag låta det här vara? Vad händer om jag bara låter tiden rinna ut nu? Du har 20 marbles. Ah, ja, jag trodde inte jag kunde röra på mig, men det kunde jag. Yes, yes, yes. Oh, så vi klarar oss nu. Hörrni, vi är bara 4 stycken kvar med mig. 3. Förutom mig. Så jag är i topp 5. Vi är i topp 5. Och... Eller vänta, vadå? Är vi klara nu? Att det kanske är topp 5 som gäller. Kan det vara så pass att vi har klarat oss, hörrni? Åh nej, de visar alla som tyvärr fick sätta livet till för att klara det här spelet. Men, vi klarar oss hörni. Yes! Jag trodde man skulle kunna bli topp 1 och 2 också. Men det spelar ingen roll. Vi vann en massa av dollars. Och vi klarade Squid Game. Tusen tack för att du har tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gjort det. Tryck på knappen under. Så syns vi i nästa video. Hej då!